bara en viss, ett visst ansvar. Och... Oj. Det är 5-0 nu till Kalmar FF. Hallenius för Göran. Till Hammarby. Till Hammarby. Jag reagerar inte för att det är så bra. Ja, ja. Rydström som indoktrinerar mig här på något vis. 5-0 till Hammarby. Jag hoppar till. Jag är lite konspiratoriskt lagd. Tyvärr är det dåligt. Bengaleldning utgår från att de kanske ändå drar hem den här matchen. Men jag andas ut lite. Linus Hallenius för 5-0 till Hammarby mot Jönköping Södra. Och får möta Kalmar FF nästa säsong i Allsvenskan. Indirekt är ju det här Kalmar FF som det är bland annat. Oj, nu var det plan. Oj. Nu är det, full planstormning. Matchen är ju faktiskt inte avblåst. Nej. Matchen är inte slut. Nej. Oj. Planstormning med bengaler är ju inte riktigt att rekommendera. Matchen är inte slut. Nej. Stefan Bartan där i mitten försöker... Ja, men det här är ju ett läge som kanske får konsekvenser på något vis. Ja, det kommer kosta dem pengar. Det kan man vara lugnt med. Matchen är inte avslutad. Domar och spelare är kvar på planen. Det är bengaler inne på planen. Eller han spelarna av? Han vill se. Nej, spelarna hann inte av. Precis gjort mål, ja. De hann inte av. Okay. De hann inte av. Stefan Bartan var ju inzoomad i mitten med en massa andra supporter. Jag vet. Jag Och här står Max med Nanne Bergstrand som han hann av.